ni studenter faktiskt vill ha ut av kursen, nämligen nationslivet. Det här är kul. Men det här fick jag veta igår, så jag har kollat upp lite klipp på YouTube som vi ska kolla på tillsammans, och så får ni analysera dem i små grupper efteråt. Ja, ni går ju på universitetet nu, så det är väl inga konstigheter. Så, vi ska börja med det viktigaste, nämligen nationskortet. Ja, och vi ska nämligen börja på stenåldern, så nu ska vi se här. Ja, och så paus där. Ni ser här stenåldersresten som har lite päls på sig och inga skor heller. Inte jättebra nu när det börjar bli höst och vinter. Så ska vi se här vad han håller på med. Play! Går det bra eller? Ser det ut som det eller? Jag har släpat på den här hela vägen från Ultuna. Har du ingen cykel? Cykel? Hjulet är ju inte ens uppfunnet än. Nej, just det. Nej, just det. Ja, kan jag få se nationskortet då? Lite närmare. Ja, tack. Välkommen in. Ja, tack. Men det är fullt i garderoben som vanligt, så jag vet inte vad du ska göra av den där någonstans. Nej. Vad så roligt. Nu är det dags för antiken. Ska vi se här. Här har vi antikens reste. Ni ser, romarriket, det blomstrar. Ekonomin både flödar och lärs ut. Ja. Så ska vi se här, till och med har den här resten råd med en tåga. Det ska ni veta, det är high-end stuff på den här tiden. Så, då ska vi se, det här är vår vän Bonuspater Familias som ska ut och leta efter nationer att äga. Så, play! Oh, vem har lagt en sten i vägen? Ja, det var stenåldersrestens nationskort. Verkade lite bökigt. Bökigt? Tycker du det där var bökigt? Då ska du vänta här lite. Det här är bökigt alltså. Den ser ju inte jättetung. Den är tyngre än vad du tror. Ja, kan jag få titta en sväng på den där? Ja. Ja, tack. Så, in med dig. Stick. Va, du tycker att jag ser lite irriterande ut va? Men då, om du tycker att jag är irriterande så har jag en sak att berätta åt dig va? Då var inte du med på tågapartyt igår kväll. Där snackar vi om irriterande. Ingen av polarna trivdes. Men jag tror att det kommer bli världens grej alltså. Kanske ska du testa det med kurserna nästa gång alltså. Ja, tror det. Ja, jag slipper gärna. Jag menar, jag får inte 50 spänn i timmen för att vara trevlig. Tycker du jag är jobbig? Alltså, jag är bäst att gå härifrån. Men du, nej. Ja. Nu kommer vi till ett litet pinsamt lång tidshopp här. Jag hade ju inte så mycket tid på mig igår. Så vi ska ta oss till renässansens reste. Titta här, här har vi renässansens reste. Det här är ju under tiden som Uppsala universitet faktiskt har grundats. Så de här ressarna, de kommer från alla ställen ni kan tänka er. Så mycket drömmar, så mycket hopp. Så nu ska vi se här. Play! Ekoparken. Ja, det är nära till toaletter. Om man vänder sig tillräckligt många gånger så blir glaskrossen en sandstrand. Det är lite stökigt. 8 av 10 sovplats. Håller du på att recensera parker och sova i? Ja, det är så himla svårt att få boende nu för tiden. Så... Dessutom så har jag hört att den som gör en tillräckligt bra systematisering av något kan få en kurs om dens liv. Så planen är att du ska sova ute tills du blir tillräckligt känd? Nej då. Självklart måste jag lösa min boendesituation själv, så varje kväll går jag ut på nation för att söka bortamatch. Jag hoppas det går bättre än för Sirius. Ja. Jag önskar bara att någon kunde uppfinna en kondom. Ja, men får jag se din nationskort då? Jag menar, det kan inte stå där hela dagen. Det
den är blöt. Ja, jag sa att jag sover ute. Ja. Ja, men välkommen in. Välkommen. Ja, och nu är vi framme vid tidigt 2000-tal. Ska vi se här. Och det här är Uppsalas storhetstid. Det finns nya bostäder och en massa nya kårer som vi ser här på den här teknologens outfit. Så, nu ska vi se vad de hittar på. Fläck! Så du, hade inte du redan en kandidat? Men nu är du Resse igen. Jag hade flera. Men på något vänster så tyckte de att Linnés systematisering var bättre än min, så jag fick ingen kurs om mitt liv. Så jag gör en ny karriär. Jag ska bli legendarisk överliggare. Är du fortfarande kvar? Jajamän! Och den här terminen har jag till och med fått bostad. Det är ett korridorsrum med delat kök och badrum. Och det är bara ni andra som bor där. En riktig jackpot. Så du köade i flera hundra år och fick ett korridorsrum? Ja, det låter rimligt. Ja, ska vi? Jag får kort. Ja. Här är pålägget. Du får gärna ta ur i plånboken. Okej. Okay. Så här. Ja, mitt bäst. Ska sitta här och vara dryg. Låt mig gissa. Jurist. Ha! Du är jurister och har tid att jobba på nation. Pizza. Ja, men in med. Perfekt. Tack. Ja, och nu är vi ju framme vid nutid. Så nu ska vi väl bara ta och avsluta den här föreläsningen. Så, nej, okej, vi fortsätter. Nu ska vi se vad han vill. Ja. Hej. Jävlar, vilken lång kö det var. Nationskort? Ja, det är så här. Vad heter appen nu igen? Studentkortet. Ja, just det. Hur stavar man det? S-E-T-U-U-U. Ja, jag hittar det. Tack. Ja. Och så där vill jag visa nationskort där. Ja. Och så... Fan, den kraschar. Vänta. Ingen stress. Nej, förlåt. Det är bara lite långsamt wifi här eller någonting. Så där. Lägg också. Ja, just det. Vänta. Oj, förlåt. Fel lägg. Där, så. Och narkotskortet. Ja. Så. Och så. Det är väldigt smidigt det här digitala. Där, så. Nu dog telefonen. Slutbatteri. Nej! Det måste vara för att det är för kallt. Jag stod och köat i 5 timmar. 5 timmar? Tycker du 5 timmar är mycket? Då skulle du bara varit med när jag... Alltså, du såg ju att jag hade ett nationskort. Kan du inte snälla släppa in mig? Ingen nationskort, ingen nationssystem. Du kan få ta mina! Nej, men hallå. Läggare av en anledning. Nej, men så här va. Du har ingen nationskort och det är en jävligt lång kö efter dig som fryser jättemycket för det är kallt ute. Så att jag måste be dig att stiga åt sidan, fixa det här och sen så får du ställa dig längt bak i kön och komma tillbaka när du har ett nationskort. Okej. Tack. Nej, men... Tack. Så här kan vi ju inte ha det. Det är ju klart resten ska få komma in. Så ta fram din telefon så löser vi det här. Då går vi in på studentkortets hemsida och min profil. Och så ser du här, beställ fysiskt kort. Tack! Så var det mig också. Tack. Du, förresten, det här är Värmlands, eller hur? Nej, det är Vedala. Men, det står ju på huset! Du var ju här i 5 timmar! Hur kunde du missa det? Alltså, förlåt, det är inte så lätt när man är ny. Det vill bara börja köa igen då. Det här, det kommer komma på tentan, vet ni, så jag är ju en väldigt bra föreläsare, så jag har skrivit ihop en liten minnesvisa åt er. Vi ska se här, så kan vi sjunga tillsammans, så kommer ni ihåg det. Det är studietips av mig.
Vi ska se. Jag har en liten karaoke här på YouTube. Så ska vi se.